Torsten, får jag berätta varför du gör film igen? Filmprojektet då har jag då hoppat på i första hand väldigt mycket utifrån de som gör det, som sitter i ledningen för hela projektet och som också regisserar och så vidare. Att jag ville jobba med dem, jag har jobbat med var och en av dem tidigare och tycker att det var mycket inspirerande. Den här rollen sen har jag varit, det är absolut inte den första anledningen, det är den sista anledningen. Mordet på statsminister Olof Palme 1986 skakade Sverige. Det har sagts att de två skotten på Sveavägen berövade landet sin oskuld. När hans liv släcktes, väcktes samtidigt den största mordgåtan i modern tid. Polisen kom till en början att anklaga stora politiska aktörer såsom terroriststämplade PKK och apartheidregimen i Sydafrika. Men den som till slut hamnade i skärselden var 41-åringen. En missbrukare från Rotebro med ett stökigt förflutet. Hans namn var Christer Pettersson. 1989 döms han för mordet efter att ha pekats ut av änkan Lisbeth Palme. Två år senare frias Christer och det polisiära misslyckandet var ett faktum. Han friades i juridisk mening, men domen kom att brännmärka honom fram till hans död 2004. Hans kropp låg orörd i ett kylfack i flera månader innan han begravdes av kommunen. Närvarande vid ceremonin till Petterssons sista vila var ett fåtal vänner och ett pressuppbåd på ett 60-tal journalister. Många hävdar att fallet är uppklarat, men det enda vi känner till är att sanningen försvann med mördaren. Upp för trapporna på Tunnelgatan. Det här är... Alltså det måste ju vara en av de absolut svåraste rollerna man kan ge sig på. Någonsin. Svensk film. Vi vill göra Christer tredimensionell. Tidigare har han varit en platt karikatyr av vad en bov ska vara. Han har varit hela svenska folkets riksnarkoman och opolitliga bandit. Vi vill visa honom som en människa. En människa är betydligt mer mångbottnad än den bild som media har presenterat. Det finns idag ingen ordentlig biografi över Christer Petterssons liv. Trots att han är en av Sveriges, om inte Sveriges absolut mest kända, vad ska man säga, kriminella person genom tiderna. Jag har väl en liten uppfattning och en tanke om vem Christer Pettersson är. Liksom. Jag tror att man vill utveckla den, liksom. Man vill få reda på vem han är egentligen. Jag tycker att Christer Pettersson är en tydlig symbol för vad man vill sopa under mattan med i Sverige. Det stora utanförskapet som jag kan relatera till. Lallarna, vi som aldrig blir betrodd eller vi som aldrig får en andra chans. Jag tror att Christer har blivit kultfigur för att härjig, kaosig, full och påtänd. Men ändå med tillräckligt med humor för att visa kuken i en porrtidning. Typ. Media har ju mer eller mindre exploaterat honom. Det har varit ett ganska, man skulle kunna kalla det osunt symbiotiskt förhållande där media har betalt honom och han har velat ha betalt för att kunna fortsätta med sitt missbruk. Hur det mediala yrkesgrået har behandlat herr Pettersson, det vet inte jag. Men jag utgår ju ifrån, givetvis. Och även om det bara är gissning så tror jag att det har jävligt nära sanningen. Att man har utnyttjat honom så inåt helvete. Men jag kan väl känna igen det där drevet. För det har ju gått emot mig också. Det finns ju någonting som heter att det man inte dör av, man stärker av. Jag dog ju inte av det här drevet. Blev då förmodligen starkare, men jag blev också mycket hårdare. En hårdhet som jag egentligen inte vill ha.
De sköt ju i långt innan jag förstod att man måste bära ett antal mentala kondomer på sig dagligdags. Man ska klara sig där ute. Vi tänker återge berättelsen om tiden då Christer fick miljoner av kvällspressen, förlorade kontakten med sin familj och i slutändan stod både utblottad och ensam. Tillsammans kan vi möjliggöra filmen om Christer Pettersson och besvara frågan. Vem var egentligen den ökände mannen bakom den mörka blicken?